Du lämnar dig hela. Lyftare, är ni redo? Domare, är ni redo? Sergej? 3, 2, 1, kör! Tävlar i samma vinklas tjejerna. Linda. Ni som publik nu, ni ska titta på siffrorna, ni ska titta på tempot per minut, se var de ligger. Det ligger mycket taktik i hur man lägger upp det, hur pulsen ska orka, hur kraften ska orka, tempo man har. Hur man ska orka kunna göra en spurt i slutet. Det gäller ju inte bara att klara av att få upp kulan, utan man ska hålla de 10 minuterna också. Det är rätt tempo. För att klara Master of Sport så måste Jessica och Elna klara över 96 repetitioner. En och en halv minut har gått. Fantastiskt snygga utlåsningar, de har alla tre otroligt bra teknik. Let's relax. Look at the numbers. It's amazing. Yeah. Getting the pulse right. Mm. She's very relaxed. What's your good one? Go!
6 och en halv minut. De som inte är invigda kan förstå hur spännande det här är, men det här är spännande. Det här är riktigt, riktigt spännande. 55! Väldigt mycket jävlar än annan för att klara ut det. Jessica, kom igen nu! Tjejerna väger inte mer än strax över 60 kilo. 59. Come on, Linda! Just relax! Absolut starkaste kvinnliga kettlebell-lyftare. Jag tror det eller ej, ni har alltså fått bevittna en del av historien i kettlebell-lyftning. Vi kommer att gå ut till amerikanerna och säga quack, quack.